someone who needs me, someone I needed so long. For once unafraid, I can go where life leads me. Somehow I know Sanna som kom hit också. Ja, Nilsen. for once I can touch what my heart used to dream of long before I do. Oh, someone warm. Åh du, jag är lite sen men jag skulle behöva köpa med mig lite bullar till Renés brygga. Ja, det gjorde jag. Eller? Ja, titta. Absolut. Tack. Välkomna! Vad kul att ni är här. Och jag ser på er, jag känner det så starkt. Ni vill sjunga allsång. Eller hur? Det vill vi väl. Nej, men var inte så liga nu. Nu tar vi i från tårna, hörni. 1, 2, 3, 4. Stockholm i mitt hjärta. Kom igen! Vad gör du? Och sjunger hon allsång nu också? Nej, det kan hon väl inte göra, eller? Öarnas stad, det är du. Hon sjunger alltså. Är du den stad som fått allt genom Mälarens kärlek till havet? Det kan du inte ha. En blandning av sött och salt. Ja, nu blev ni glada, va? Ja, nej, ni behöver inte säga tack. Jag tror att det var ganska bra att hon slutade på allsången faktiskt. Det känns så. Eller hur? Du vet ju själv med det där med framgången. Alltså, det kan göra en helt knasig. Folk mår verkligen inte bra. Nej. Hej killar! Hej Sanna! Hej! Sanna! Åh, vad kul att se. Förlåt att jag är lite sen, men jag har köpt med mig bullar. Ja, vad fint. Ja. Men jag ser på er. Vad Jag ser ser du? på er. Åh, ni vill sjunga allsång. Nej! Sommaren är äntligen tillbaka och idag gästas bryggan av en riktig stjärntrio. Adelsmannen och författaren David Lagercrantz som slog igenom med boken om Zlatan och sen fick det prestigefyllda uppdraget att skriva den 4:e boken i Millennium-serien. Det blev ett av världens största boksläpp. Och sen dess är han hyllad av både läsare och kritiker. Frågan är om han har blivit lite högfärdig av alla framgångar. Absolut. Och så kommer folkkära Sanna Nielsen som redan som 11-åring blev listetta på Svensktoppen. Sen dess har hon vunnit Melodifestivalen, fått 2 kristaller för sin insats som programledare för Allsången och hyllats för sina egna shower. Jag undrar om hon har förändrats av alla sina framgångar. Och så skådespelaren Edvin Ryding som över en natt blev internationell superstjärna när serien Young Royals släpptes över hela världen. Han började sin karriär redan som 5-åring och har redan medverkat i ett 30-tal filmer och tv-serier. Men hur har han hanterat att en hel värld plötsligt vet vem fotbollskillen från Saltsjöbo är? Nej, men... Jag är fruktansvärt klok. Jag trodde du skojade. Nej, jag skojar inte alls. Vilken 3, va? Det här är Sällskapsresan. Välkomna, hoppa ombord. Där finns det ett litet steg. Där är ett då. litet steg. Ja, Kliver vi över här. precis. Just Titta. det. Titta. Hej! Vad kul att se dig. Nej, men hallå. Hej Sanna. Ja, vad roligt. Välkomna. Hej, vad roligt. David, så Hej, kul. vad flott att Ja. träffa dig. Ja. Flytvästar först och Ja, främst. fast vi begriper oss inte på de här, så Jo sköna då. de är så diskreta. Så, kan inte du trycka ut akten lite där bara, Edvin? Skepp ohoj. Ohoj, bra. Ska vi in fändrarna också? Alltså, Ingen korvkiosk där.
Puttifrånkorvarna ska in. Puttifrånkorvarna ska in. Men du är seglare, va Edvin? Ja, sen jag var liten. Är det du brukar göra på semestern? Ja. Eller förlåt, sommarlovet. Nu är det semester. Ja, du har tagit studenten. Vi måste säga grattis. Mitt i allt har du gjort det också. Har du åkt flak förresten? Det har jag. Ja, okej. Det var en upplevelse. Var det det? Ja. Jag tog med lite folköl om du inte hade åkt flak. Så hade vi kunnat liksom köra lite här. Båtflak, ja. Men det brukar vara segelbåt för dig? Det brukar det vara. Sen jag var Ja. liten. Sen några år tillbaka har det varit motorbåt. Men det är segling som alltid det förknippas med sommaren. Vad gör du? Tillbringar du dina semestrar, David? Jag är i finska skärgården. Vi har en ö som heter Härligö. Nej, Härliga. Som är i generationen sedan 1800-talet. Oj. Det är fint ju att ha en sån plats. Vad gör du, Sanna? Ja, vad gör jag? Du har ju jobbat varje sommar. Mina somrar har inte varit här. Precis. Hon hänger en del på Skansen. Jag hänger på Skansen. Men från och med nästa sommar, då ska det vara så här. Men Edvin, du har ju verkligen blivit en stor skådespelare trots att du är så ung. Men du drömde om att bli fotbollsproffs. Ja, det var länge fotbollen som var liksom prio 1. Jag skulle bli fotbollsproffs, så var det med det. Liksom. Ja. Har du läst Davids bok om Zlatan? Faktiskt en rolig grej. Jag tror att jag har läst den boken uppåt 8 gånger. Nej. Bra jobbat. Ja, men på riktigt. Det var nog en av de första böckerna som jag faktiskt fastnade för. Det här kan mina föräldrar intyga. Bra bok. Det känns lagom. Och du hade väl en dröm om att bli skådespelare faktiskt, va Ja, David? herregud. Ja, det drömmer jag fortfarande om. I grunden är jag bara djupt avundsjuk på artisterna och skådisarna här. Nej, men vadå, du kan ju bli skådespelare. Ja, du är men långt Det är kvar. aldrig för sent. Men det är så direkt att stå på en scen och vara med. Ja, det är direktkontakten. Och den är du van vid. Du visste redan som liten att du skulle bli Ja, sångerska. precis. Ja, jag satt och dinglade med benen på Lotta Engbergs orkester. Mamma och pappa älskade ut att dansa, så då var jag nästan alltid med dem. Och så fick jag sitta på scenkanten och till slut fick jag liksom komma upp på scenen och sjunga med. Och, Ja, men din första hit på Svensktoppen som 11-åring. Yngst någonsin i Sverige. Hur var det att vara 11-åring och ha en hit på Svensktoppen? Nej, men alltså, man fattade ju ingenting. Det var ju en dröm som gick i uppfyllelse. Sådär. Sen utvecklades ju det och där jag kände att nej, men det här vill jag ju jobba med. Jag hade ingenting annat som jag liksom, tänkte att jag skulle vilja göra. Eller jag är ju skådespelare också. Vill jag också bli. Jo, men Edvin, det är ju verkligen så. Det här året har ju stuckit iväg ordentligt efter Young Royals. Alltså, det är väl i princip så att du har fans som förföljer dig. Och, Det låter väldigt grovt, men ja, alltså, de menar ju väl. Liksom. Men det är också bisarrt. har du blivit lite folkskygg av det här under år? Är det så? Ja, absolut. Och det handlar egentligen, det är inte så mycket så här obehagskänslan, det är bara mer en så här integritetsgrej. Så här, att jag vill ha kvar mina murar på något sätt. Liksom. Ni har ju alla tre en stor publik. Du har ju också fans över hela världen som läser dina böcker, David. Och jag tänker, det som händer, det är ju att folk får ju en bild av en. Och bildar sig en uppfattning. Vad tror du är det vanligaste folk tänker om dig, Sanna? Ja, men det är hon som är så glad. Känner du att du måste vara glad hela tiden också? Nej, det känner jag inte riktigt så. Men jag är en väldigt glad och positiv människa. Ja, precis. Jag har hela tiden talat om mina depressioner, så jag känner ett väldigt krav att vara jätteallvarlig. Och så skrattar det. Klara den deprimerade. Måste vara den här mörka konstnären. Men har inte präktig också varit precis. något som har följt med dig? Jag fick faktiskt den frågan från någon journalist. Det var under Mello. Hon bara, men du är så positiv och präktig och glad. Men har du liksom inte ens knarkat någon? Inte ens? Jag var inte ens som att det liksom... Jag bara, nej, det har jag inte gjort. Eller vadå, skulle jag... Borde jag ha gjort gjort det? För din image. Ja. Gud, jag glömde. Vi har ju kaffe. Ja, och jag du har köpt bullar. bullar. Jag har bullar. Så ta Vill ni kaffe. ha bullar? Det finns ju också folkbär som du vill röja lite. Sanna, vad fan. Åh herregud, då vet man inte vad det tar vägen. Alltså. Men du, David, jag tänkte på det. Du har ju, som vi sa, älskad för dina böcker och har fans över hela världen. Men har också tydligen provocerar du en del. Vad beror det på, tror du? Ja, jag vet inte riktigt. Men vi har nog alltid känt, nu flyr jag undan, att jag har fött lite aggressioner. Och det gör att jag hela tiden försöker vara inställsam och snäll så att ingen blir arg. Men sen gjorde jag ju förstås den här
millennium som blev ju en turbulens och en storm över hela världen. Ja. Jag har fortfarande inte riktigt hämtat mig från det. Det var ju ett drev ett tag. Man trendar liksom på 20 språk på Twitter. Och innan något hade kommit ut så ansågs det här som ett enormt helgerån. Jag var en gravplundrare. Och sen så småningom så började det komma lite hyllningar också. Så du lever i en helt schizofren tillvaro. Du bara skakar. Du vet inte vad händer. Är det bra? Och då kanske jag provocerade lite också med mitt neurotiska sätt. Jag vet inte om min bakgrund och mitt sätt. Och hatet stod det mot Lagercrantz. Men skulle du säga att du är konflikträdd eller motsatsen? Jag brukar säga så här, har du några bra egenskaper, så sa jag någon gång, så sa jag att jag är snäll. Och så sa min mamma då, som ändå levde, du är inte snäll David, du är konflikträdd bara. Så det är nog lite grann. Jag försöker hela tiden vara eller försöker sådär känna stämningen nu så att jag inte säger något fel och sådär. Jag tror att jag är lite likadan. Men grejen är att jag är väldigt så här, jag läser av ett rum direkt liksom, och känslorna i det så här. Känner du genast om det är någon liten missämja som är på garanterat. väg? För det gör jag också. Jag känner, nu är de lite uttråkade. Då måste jag göra någonting, nu händer någonting. Men hörni, jag känner mig väldigt trygg då idag. Det kommer inte bli dålig stämning helt enkelt. Ja, Nej, jag och David kommer märka det. Ja, det kommer märka det. Det är jättebra. Men alltså, Sanna då, tänker jag så här, för din skull. Ska vi inte liksom, så att du får sjunga Stockholm i mitt hjärta? Ja, men det passar ju här nu. Då kör vi, hörni! Nu åker vi. Stockholm i mitt hjärta. Låt mig sjunga dig nu. Bam, bam. Åldrar dig ungdom i grönska. Öarnas stad, det är du. Hur går det, kapten Ryding? Hallå ja! Jag står och småpillar lite. Du småpillar? Ja, som man gör. Ja, alltså jag kan ingenting om segelbåtar. Det bästa man behöver veta tror jag är att det ska vara ordning och reda. För när det är skarpt läge då vill du veta vad alla tampar är. Ja, just det. Jag tog med lite vatten, cola, en bärs. Bärs! Vill du ha det? Ja, jättegärna. Ja. Jättegärna, vad trevligt. Visst, du är ju 19. Absolut. Ja. Ja, exakt. Det är jag faktiskt. Skål. Skål. Alkoholfri faktiskt. Den är det va? Ja, det kände du. Man känner nästan det, men det är bra. Men du har ju beskrivit när Young Royals släpptes i 197 länder samma dag. Dagen efter så blev livet aldrig som förut. Nej. Vad var det som hände och hur har den här tiden sett ut? Det har ju varit explosionsartat liksom, när man tittar tillbaka på det. Men det började så här på sociala medier, folk började prata om det, följarna ökade. Liksom. Från vad till vad? Jag tror att jag hade runt 20 000 följare inför premiären. Nu ligger jag på 1,9 miljoner. Det låter väldigt mycket och det är det. Och vad hände i skolan då? Bland klasskompisar och lärare? Och liksom? Det var blickar även i skolan. Och det minns jag det var lite påfrestande. För att det var tänkt att vara min frizon, förutom hemma. Liksom. Och så blev det inte riktigt till en början. Sen blev det lite bättre. Och under studenten så då hade man en massa annat att tänka på. Då brydde jag mig inte. Liksom. Då stod du på flaket Jajamän. där. Som alla andra. Ja. Ja. Alltså om du var min son så skulle jag ju vara jättestolt och glad såklart för dig. Men också lite orolig. Hur har dina föräldrar liksom hanterat att du har blivit världsstjärna liksom, på bara ett år? Jag tror att de är väldigt stolta, men de är säkert lite oroliga också. Det vore konstigt annars. Ja. De är alltid redo att liksom kliva in och backa mig om jag skulle behöva det. Det är jag jättetacksam för. Men har du själv varit liksom, orolig för att tappa bort dig i just berömmelsen? Jag är jätterädd faktiskt. Mycket handlar om att man växer upp och man känner inte igen sig själv. Vem är jag? Liksom hela den grejen. Och vissa listar ut det där på egen hand liksom, eller pratar med vänner eller familj eller så där. Jag gjorde det också, men jag gick också i terapi och kände att det hjälpte jättemycket. Men vad fick de där tankarna, den där identitetskrisen för konsekvenser? Liksom? Fick du panikångest? Eller? Ja, så jag har haft panikångest, men det är bättre sen ett par år tillbaka. Ibland kan jag känna att det är skönt att gå i terapi för att förebygga det framåt. Jag behöver liksom inte ha varit med om något grovt eller liksom haft så här
så grova panikångestattacker. Men det hjälper ändå. Men du har skaffat dig verktyg för att veta hur du ska hantera den här typen av känslor. Så, alltså, jag tror att den här självmedvetenheten är bra. Och rädslan är nog också bra, tror jag. Jag är rädd för att liksom förlora vännerna på det. Och liksom förlora taget om familjen. Allt sånt där är jag jätterädd för. Och det tror jag kan ske om man inte är försiktig. Liksom. Så du skickar ett extra snap för att bara så här, jag är helt som Jag vanligt. bryr mig om dig, bara så du vet. Gamla vanliga Edvin här från mellanstadiet. Exakt. Ja, jag fattar. Men jag tänker också nu då, alltså när du är prins Wilhelm med hela världen. Med dejtande och så, är det så att du är rädd för att folk kan bli intresserade av prinsen och inte Edvin? Jag tänker kring det. Jag skulle inte gå in, eller jag går inte in med den rädslan, Nej. vilket jag tycker är skönt, men jag märker det väldigt fort när det handlar om något annat. Du kommer inte lägga ut en profilbild på Tinder liksom? Jag har provat Tinder. Har du? Ja, det har jag. Oj. Tycker inte om det. Nej. Eller alltså, för mig passar det inte, bara. Och det var ett tillfälle, jag hade det och sen så raderade jag appen och sen så var kontot fortfarande aktivt tydligen. Aha. Så såg jag någonstans bland mina taggade så här att någon hade fått upp mitt Tinderkonto och då fick jag panik. Jag bara nej. Var det nu efter Young Royals? Ja, det var någon gång i höstas tror jag. För kontot var aktivt väldigt länge så här. Och jag bara nej. Liksom, nu blir jag en sån, du vet så här, som börjar leta på Tinder och så här. Men det är inte för att det är något fel med det. Nej. Men det är inte min grej bara. Faktiskt. Skål. Så. Här har du lagat mat. Ska det tydligen Nu är bli. det tårta. Sannas specialitet. Oj. Det ser väldigt gott ut. Jag hoppas det ska smaka. Jag hugger in på den här. Ja, varsågod. Vad heter den liksom? Nej, men Vad har vi döpt den till? Räktårta. Nej, du behöver ha någon mer. Du måste vara Sanna lite Nilsens räkdröm. Räkdröm. Räkdröm var väl bra. Men jag tänkte på det, David. Du kommer ju från en fin, adlig familj. Nej, men har det varit så väldigt viktigt Nej, med verkligen inte. bordsskick? Nej, jo, lite. Man ska ju lära sig vissa saker. Till exempel får man ju inte använda, det lärde jag mig tidigt, gaffeln någonsin som sked. Så här. Så. Det här är ett dödsstraff på att äta så. Utan gaffeln ska då användas så ska man gärna äta lite flott sådär. Så det är lite sådana regler. Men annars är ju då kännetecknat då familjer som vill vara fina, det är att reglerna inte är så jäkla viktiga. Man ska stå över dem. Det är medelklassen som är lite ängslig. Hur gör jag nu? Sådär. Medan är man då från en familj så ska man, vad fan. Men är du uppfostrad så, dra ut stolen åt damerna och den Men typen av... lite. Alltså, jag har inte samma... Eller, min mormor är född adlig. Så det är lite sånt. Men alltså, jag är väluppfostrad. Ja. Det skulle jag säga. Ja, men gud, det har jag verkligen märkt från de här båda. Ja, men du då? Nej. Absolut inte. Du slafsar i dig så här. Jag slafsar i mig, jag använder gaffeln på helt fel sätt. Det är bra. Men jag tänkte på det. Din pappa lärde ju dig tidigt att medelmåtteri, det var en synd. Ja, det är en fruktansvärd synd. Han sa kanske inte så, men det var det som hördes hela tiden mellan raderna. Han var liksom en ständigt sådär nyfiken person. Men han hade ögonblick som liksom etsar sig fast i mig när han sitter framför tvn och blir väl lite full på kvällarna. Och liksom den ena efter den andra dignitären stiger fram där på Rapport. Och han säger, jag träffade honom igår. Fullständig medelmåtta. Men pappa, det var statsminister. Ja, totalt. Och då tyckte jag bara, det var min första egenblick. Herregud, just vilken fin familj. Här kan vi sitta konungsligt och döma personer. Men så plötsligt uppstod micken. Tänk om jag också hör till den där medelmåttiga. Och då börjar smärtan, oron komma. Och det är jag nog inte befriad från riktigt. För du fick ju tidigt höra att du inte skulle tro att du var någon. Ja, just det. Precis. Hur har det påverkat dig? Alltså, jag har jobbat extremt hårt med mig själv i att inte be om ursäkt för mig själv.
Så, under flera år egentligen. Framförallt under allsångsåren också som jag kände att jag måste liksom stå stadigt i det. Att tro på att jag kan göra det. Och att jag förtjänar den här platsen. Liksom, så. Det, ja, bara att säga det känns det är nästan slags, lite jobbigt. Ja, men jag förstår, det är någon slags skuld för framgången också. Ja, varför ska precis. jag få allt det här strålkastarljuset? Ja, för att jag förtjänar. också har hört det innan. Alltså, att du ska inte tro att du är någonting. Men det är också lite svenskt, känns det som. Otroligt svenskt. Alltså, Och det skapar ju också, alltså så här, kallas för så här imposter syndrome. Alltså att man känner att man kommer bli ertappad, påkommen. Och liksom, alltså, det tror jag många kan relatera till. Avslöjat som en bluff. alltså så många gånger som jag har liksom vaknat mitt i natten och bara, alltså, när ska de komma på att jag inte hör hemma på den här scenen? Fast det finns ju nog någonting att det kanske är därför ni är så bra. För att man faktiskt tvivlar. Högmodet är inte bara ett uttryck, går före fall. Den som är helt övertygad om att jag hör hemma här. Va? Gud fan, den som frågar det kommer så småningom att stagera. Det är ju det där tvivlet som gör att man hela tiden utvecklas. Ja. Bra, skål för den. Det var väldigt Mycket gott. Mycket gott. Vilken tid. Tack. Cheers. Jag tänker ju så här att vi är ju nu samlade här idag. Uppenbart. För att viga mig och David. Fortsätt René, fortsätt. Nej, men jag tänkte att vi måste ju leka, såklart. Så jag tänkte att vi ska köra fotbollskubb. Klassisk gren. Det pranka lite här, va? Vi spikar fast deras kubbar. Vi tar den där och sen sätter den lite så här som de där. Det här blir väl svinkul. Edvin! David! Game on! Ja, Nu jäklar. Intar vi arenan. Ska vi där, vi... Fotbollscup-arenan. alla jublar. Ja, alla jublar och vi vet. 60 000 Herregud. Så. Oj! Nej, det var snyggt. studsar över. Nu är det... Där ja. Det är ingen marginal. Nej! Den ser elegant ut. Det är sant, det är helt sjukt. Nej! Vi är olycksdrabbade. Ja, vi är olycksdrabbade små stenar. Liv och död. Men alltså, jag tittar dit men bollen går dit. På en lugn. Ja, ta en lugn. Det är konstigt. Ja! Nej, jo. Va? Skämtar du med mig? Gills inte det där? Det är ju Gills inte det fusk! Ni skämtar med oss. Nej! där? De här är nedskruvade i marken. Alltså det är det. Det är ett prank. Det är ett prank menar du? Nej, det är sant! Och så vann ni ändå! Ni vann ändå! Whatever happened to the funky race? A generation lost in peace. Wasn't life supposed to be more than this? In this kiss, I'll change your boy for my bliss. Kom igen, Sanna. Ja, nu ska vi se. Nu är den lost. Nu är du lost. Jag är lost. Är du lost? Mot sjön. Mot sjön. Nu åker vi. Men vad är seglet? På väg upp, ser du väl? Fantastiskt. Men du paddlar helt enkelt. Jag har glömt att säga att jag har prankat seglet. Men vågar ni alltså med hela värdet där släppa ut de där två? Ja. Här går ju lysande. Det är faktiskt helt magiskt. Där, ja. Där, kolla, nu har du bra. Håll Nu dig, jäklar. håll dig. Jag menar, Alltså, de vi måste- befinner oss långt borta, men nog ska man kunna ringa någon efter sushi här. Ja, jag Någon tror ska vi väl... Jag tror att vi gör det. Den är inte vacker och förmodligen inte god heller. Här har vi en sushi. Ja. Va? Nära Vaxholm. Lyxigt gott. Ring, Va? ring. Så säger vi bara att det är vårt liksom. Sushiyama? Hej, hej. Titta, lite vinäger. Alltså vi måste ge igen. Jättebra Det idé. blir lika bra. Det Det är briljant. hedern skulle på något sätt upprättas. Ja, det här är ett härligt naturvin. Det går alla på. Är det han tror du? Oh. Det här är ett slags särskilt flott bud. Oj! Bra. Har du lite mat till oss? Ja. Perfekt. Sushi. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Ha det bra. Tack. Okej, då gör vi det här lite snabbt och hyggligt här. Smörda platsen. Fan, de åker, va? Vilka barbarer med sina motorer. Det är ju sinnessjukt.
Så, men herregud. Och hur ska vi få av allt det här? Vi kan inte ta den en och en med hand. Nej, men det går inte. Kommer de tro på att vi har gjort det? Nej, men om vi lägger det lite slarvigt så blir det sannolikheten ännu större. Alltså. Gud vad fint. Ja, vilken kväll. Ja, det här blir toppen. Går det bra killar? Hej! Hej! Oj, vad fint. Välkomna. Tack. Här har jag och David fixat lite mat. Var det svårt? Nej, faktiskt inte. Om man Vi skötte det ganska bra. Ja. Oj, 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 vad Så, och här. tjusigt. Samma placering i stort sett. Lägg av. Jo. Va? Slut. Inte en chans. Vadå? Den där till exempel gjorde jag. Vilken? Här, Edvin och jag, vi tryckte in. Sen var det vissa som fick lite hjälp kanske då. Bra försök ändå. Verkligen. Okej, börja ta du, Sanna. Så får man väl plocka då i det här fina Och fatet. sen har vi lite vitt och lite rött. Ja, för du är någon vinkonnässör. Ja, men lite så är jag ju ändå. Så att jag har ju, då tog jag med eget. Fint. Alltså, Vad är du sugen på? Rött eller vitt? det där är ju lätt. Liksom, Ja, det- bordeauxaktigt det blir rödvin. Yes. Jag tar då lite vitt. Men jag tänkte på det nu när du är färdig med allsången. Vad är planerna framåt? Nu ska jag vara lite ledig med min lilla familj och sen så blir det lite julturné och så lite musikal. Sen får vi väl se vad det barkar här. Men nya utmaningar hoppas jag på bara. Skådespela skulle vara roligt. Nej, på riktigt? Ja. Men är det Hollywood eller? Tänker du det eller? Ja. Det är ju en självklar fråga. Såklart. Nej, det tycker jag inte att det är. Alltså, det är... Det är självklart, det vore kul. Men framförallt för att jag tror att det skulle vara en bra utmaning. Vad har du för anbud då? Du sa att du dräller in förstås. Du får inte Kommer prata om. Va? Det här är ingen som Det är bara mellan oss. Ja, precis. Du bara mellan oss. Nej, men det kommer in väldigt många olika grejer. Och det är kul. Jag var i början på sommaren i Los Angeles och träffade min agent där. Och träffade lite rollsättare. Men ska vi inte skåla nu för liksom, ni är båda på väg ut i verkligen. någonting stort? Ja. Skål. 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 Ja! Ja! Nej! Ja! Jag tar lite vatten. Förlåt. Vad är Ja, vinäger? vinäger, ja, precis. Det var en vidrig upplevelse. Ja, det var en videoupplevelse. Vi har väldigt dåligt samvete, men vi var ändå så djupt förnedrade av den här kurvan. Nej, men right back at me som det heter. men Skål. Verkligen, skål. Skål. Det här var bra. Det var inte, Det var bättre. inte ett det var uns bra. av Nej, det vinäger var i mycket det. bra. Men du har velat ha beröm av finkulturen. Ja, absolut. Länge, ja. Jo, det vill jag. Ja. Men sen tycker jag ändå att jag blev lite hälsosamt schizofren när jag just skrev Zlatan-boken. Och det var en fin kulturen ganska... För jag plötsligt fick andra läsare. Så det är ju liksom en sån magisk upplevelse när jag gör min första föreläsning på biblioteket i Malmö efter boken. Och då sitter alla de här kulturdamerna som alltid går på biblioteket. Och så plötsligt kommer såna här killar in. Tuffa grabbar. De plötsligt kommer dit och börjar läsa. Och du vet, kulturdamerna frågar ju så här. Är du inspirerad av Dostojevskij och vad läser du? Sådär. De här killarna räckte upp en hand. Och vad fan undrar de? Zlatan kör ju Ferrari och Porsche och så. Men vad fan kör du för bil, David? Det var en helt ny typ av författarfråga. Ja, men det var helt ljud. Det var magiskt att nå en annan grupp. Ja, men det är ju, Och det var magiskt att nå folk som inte läste. Och då kände jag vill gärna få applåder av min pappa i himlen. Men jag vill också nå den gruppen. Kan inte ni känna samma sak? Man vill få hyllningar av de bästa artisterna, de bästa skådisarna. Men också nå ut Till folket. till folket. Och hittar man både det så är det ju magiskt. Men jag tänker det vi har pratat mycket om idag, med er alla tre ju, är men just det där hur man som får det här självtvivlet och att man inte tror att man är tillräcklig. Det du har brottats med. Och jag tänker också som förälder, hur ska man göra för att inte överföra den där prestationsångesten på sina barn? Det är egentligen bara du och jag som kan svara på det, för du är en 10 månader. Ja, just det. jag är 19 år gammal. Han är 10 månader redan prestationsångest. Nej, då hoppas jag verkligen inte. Men jag lyssnar. Vad säger ni? Ja, men vad tror du, David? Jag lärde ju mig att man ska vara försiktig
Man ska tänka väldigt noga för vad man förmedlar som förälder, inte bara det man säger. Det är det man liksom signalerar mellan raderna. Och man vet ju också att psykisk ohälsan ökar för att pressen är så stor via sociala medier. Både hur man ska se ut och vad man ska göra. Så att jag tror man mer än någonsin behöver vara en motvikt till det. Helt enkelt måste man ju alltid formulera att kärleken finns där oavsett vad. Skål för det. Skål för ungdom. Vilken häftig kamera! Ja! Va? Är ni med allihopa nu? Ja! Var är Eva då? Alltså jag försvann ju bara från radarn under de här 3 månaderna. Relationsmässigt så har det kostat på. Och det gör det när man inte klarar av att vara tydlig. Jag var ju liksom redo att förändra hela mig. Så jag ville ju bara dö. Och försökte ju. Och helt plötsligt var jag deras chef. Du driver. Gud, det här kör ju rakt. Nej men jävlar, han krockar ju!